Så hallå där, här är jag Emma igen och nu kör vi igång del 8 av Beyond Two Souls. Jag kör igång här bara, hoppas att jag vinner en trofé det här avsnittet. Nattsessionen, sessionen säger man. Nej men det såg ut som att hon skulle vara ett barn här va? Eller tonåring. Spontan så känner jag inte igen den här delen, men det kanske kommer till mig nu när jag börjar spela. What you doing, old man? Jag orkar inte snacka nu. Hur länge ska jag hänga där? Ett äpple! Jag kan inte ta det äpplet eller? Jag blev lite sugen. Nej, skit. Let it go. Wow. Jag. Snygga kläder. Nej, dit får vi inte vinna. Okej. I'm tired. Nathan, I'm so tired. Can we go now? Oh, jeez. Is that what time it is? I'm sorry. I was concentrating on my work. I know you've had a long day. Hey, this morning I bought you a book. What do you say we get you tucked in and I read to you? Yes, please. Oh, snälla. Eller vad snälla han är. Why don't you go in there and get it? I'll finish up here. And then we can go, okay? Sure, I'm on it. Åh, snälla. So, where did he leave that book? I don't know, girl. I don't know. Stop it, Aiden. It's not funny. Ingenting man kan göra Aiden här inne. Kolla om vi hittar någonting annat. För jag ser ju boken där. Nu, okej, jag orkar inte ta boken. Jag kommer inte alls ihåg den här delen just nu. Så jag bara kör. Bara känner för att göra. Aiden? Are you doing that, Aiden? Om jag blir inlåst här inne eller? Swap. Vad var det? Weird! Gustav gots the book. Ah, you found it. Now we can get down to the serious business of bedtime stories. Jody, you okay? You look pale.
She looks dead tired is how she looks. Come on, Nathan, let's get her off to bed. Yes. Yes, hold on. Nathan, it's for you. Nathan Dawkins. Nathan, what's up? My wife. Lorna, they were coming back from my mother's. Truck. Drunk driver. Wrong side of the road. Dead? Jody, let's get you off to bed. Hey, just stay right here. I'll be right back. Come on, Jody. Är delen slut där? Vad var det jag hade kunnat göra annorlunda, undrar jag. Nej, okej. Okay, okay. Uppdraget. Jag kanske vet vilken del det är. Om de är ute i snön. Eller ute i något. Jamal Sheikh Sharif. Ja, det var det jag tänkte säga också. Faktiskt. He commands a heavily armed militia, using it to control several important districts in the city. Which means none of our humanitarian aid is getting through. You have to find Jamal and eliminate him. He relocates twice a day. Last time we pinpointed him was at the Zanaki Hotel, which is right here. Not much of a chance he's still there, but it's as good a place as any to start looking. You'll be on your own this mission. No direct engagement with the enemy, no backup. You identify and eliminate your target, then activate your GPS beacon so we can extract you. We need to get you out before sunrise, so don't waste any time. The last American soldier that was captured here. Jag kommer inte ihåg riktigt vad jag gjorde här. Behind a jeep. They found his head, one of his legs in a fishing boat. I wouldn't recommend it. Jag tycker det här känns lite jobbigt. Jag är rädd att jag inte kommer hitta eller vinna alla trophies. Eller vinna 50% av trophiesarna, eller vad ska jag säga. Tills jag spelar klart det här spelet. Jag är ligger på 40% nu. Jag tror jag behöver vinna typ 4 trophies till åtminstone för att gå på 50. Jag vet inte. Obviously, I kissed him last time, probably. So I'm not gonna kiss him. Don't worry. Even though I want to. I won't be alone. Det känns jävla tråkigt för jag gör samma val. Nej, alltså vinner inte jag 50% av troféerna i det här spelet? Jag vet inte fan om jag kommer spela om det här spelet. För jag vet inte. Ja, till dagen ser jag ändå potential vilka val jag hade kunnat göra för att vinna fler troféer liksom. Men här, jag vet inte. Jag vet inte när jag tänker tillbaka. Vad jag hade kunnat göra för att vinna en trofé. Jag tycker jag gjort så. Jag skiter i det. Nej, kan man inte gå in eller? Vi bara kör på.
Vi bara kör på, vi skiter i vakterna. Kan jag gå in i båten här eller? Okej. Alltså jag bara kör på nu, obviously första gången jag spelade detta så sket jag säkert ner mig under den här delen. För jag vill inte bli upptäckt or whatever. Nu kör jag bara på. Undrar om... Jaha, jag gör ingenting till Aiden. Aiden får skydda mig hela vägen. Oh my god, jag tror att det här kommer bli en sån här skitlång del. Var beredda, you guys. Det här kan vara resten av... Varför var det... Fuck it, jag orkar inte. Det här kan vara sista... Sista vad jag säger. Det här kan... Eller resten av det här avsnittet kanske dedikeras till detta. Oj, vad händer nu? Oj, det är en sån... Undrar om jag kan dö här och så tvingar de mig. Zanaki Hotel, which is right here. See if you find anything. No, I couldn't. Go a little further. Fan. Great. Now let's go. Ba ba da ba ba. I ain't afraid of no ghost. Hello, Sandy Bay. I'm here. I'm right here. Can you see me? Let's go. Super på gatorna, ja. Man undrar ju vem det är som borde tänka på miljön lite mer. Är det vi? Jag tror jag måste göra så. Eller är det de i de här länderna som inte har det lika bra? För de vet ju inte hur man återvinner och sånt. Men samtidigt så har de kanske inte tillgång till lika mycket produkter som är dåliga för miljön, jag visst. För första gången jag spelade så försökte jag göra så bra ifrån mig som möjligt, men nu tänker jag bara... Jag vill bara försöka spela klart. Och de där inne märkte inte ett skit. Okej. Okay. Vi ska stå och intro om igår. Tja, läget! Nej, okej. Okay. Det kan jag inte. Då ser vi inte. Tjenare! Läget? Mahlan! Ila huna! Jag är ensam här med honom igen. Alltså... Jo, där stod jag en till. I'm sorry att jag inte gör någonting här, men... You know why. Vad var hotellet? Här, okej. Okay. Hur ska jag komma in då? Men alltså när jag säger typ... Jag pratar om att jag ska spela om Until Dawn och de grejerna. Men när det är liksom... PlayStation 5 tror jag kommer ut i början av nästa år. Jag kommer... Om får jag tag på biljetter till Celine Dion så kommer jag garanterat inte lägga pengar. Nej, jag tror inte jag kommer köpa PlayStation 5 nästa år. Jag tror jag måste kolla här för att hitta någon ledtråd för att veta vad jag ska gå sen. Jag tror inte jag kommer köpa PlayStation 5 nästa år. Men kanske 2021. Då kanske jag köper PlayStation 5. Och då kommer ju min fokus gå på det.
PlayStation 1. Vänta, jag kollar vad som händer. Och därför kanske det inte blir att jag kommer spela PlayStation 4. Utan jag kommer fokusera på att spela PlayStation 5. Jag menar, jag... Jag har jättemånga spel på PlayStation 3 som jag skulle kunna spela in. Men det orkar jag inte göra. Koppla in det är ju skit. Alltså, det känns så himla konstigt att sätta sig och spela massa PlayStation 3-spel. Det är ju inte så himla superrelevant. Alltså, de flesta spelar ju PlayStation 4 nu. Men som sagt, jag tror jag kommer spela PlayStation 4 typ något år till. Jag tror jag läste att... Kan inte komma ner någon annan väg, skitsamma. Nej, hon kom inte... Jo. Att PlayStation 5 kommer kosta typ 10 000 eller någonting jag för mig. Hej! Men här, kan jag fightas mot alla dem? Nej. تغلب علينا. Nej, det känns jobbigt att det kommer ut ett nytt. Så att jag ser hur nabi jamalha. Jag tror jag inte än nämnde den här gången. Men det känns så tråkigt nu när jag har fått grepp om hur jag spelar in på PlayStation 4, så kommer de släppa en ny PlayStation snart. Så måste jag lära mig hur det fungerar sen. Hur man spelar in på det helt enkelt. Ja, jag försöker. Ja, det är Aiden som ska göra någonting, eller? Men samtidigt... PlayStation 4 har ju fan funnits ute länge. Oj. Kan jag fejla igen eller? Jag vill bara testa en gång och fejla igen. Nej, jag märker inte. Skitsamt. Här kom PlayStation 4 ut. Jag skaffade inte det förrän i december 2000... Hur gjorde jag rätt? 2015. Nu får jag få fokusera lite här. Jag fattar inte varför jag väntade så länge med att skaffa PlayStation 4 för att jag... hade pengar till att köpa det, I'm just telling you. Jag valde bara för skolan eller något, jag vet inte. Ska jag gå till det huset där eller jag vet inte. So where am I wrong? For the cathedral. From where did I see it in my vision? They came here. Jag skiter i att undersöka grejer här nu. Nu vill jag bara... Jag kanske ska kolla på den här. Eller kan jag skita i det? Ja, jag tror jag kan det. Let it be! I'm trying to walk away. Oj, fan är det där?
Okej, så jag måste nog kolla på sängen. Eller om det finns något annat här inne. Nej, jag kollar på kartan. Är de där eller? Jag hänger inte med. Det är taskigt. He's gonna die if I don't help him. Man kan inte skita i det, eller? Jag måste hjälpa han, tror jag. Jag kan inte välja att ta bort Aiden. Packa upp hjälp honom. Damn. Hasta aquí el machimin jadid. Rujli, lema ud ahis bil alam. لما أود أحس بالألم. ساحرة، أنت ساحرة. كيف يمكنك فعل ذلك؟ Sorry, I don't understand a word you're saying. سالم، سالم. Your name is Salim. سالم. Jody. Jody. Jody? Yeah, Jody. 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 Oh shit. Looks like we have some new friends. Aptabli Salaha. Sorry att jag är så jävla snabb.
fortfarande, herregud. Nej men sluta skjut, lille påge. Jag tror fortfarande inte jag kan springa eller testa. Jo, nu kan jag. Wait. Now what? Jag kan inte dra fram ett vapen. Jaha, jag behöver komma närmare för att kunna göra någonting med dem. Before Mars show up. Kommer pojken skjuta något med henne? Vilken lång fight. Men killen måste ju skjuta honom. Save mine. I guess we're even now. The sun is rising. It's gonna make it tough to not be seen now. The tower's over there. Al-Turijina al-Jabila unek. Ila Burj al-Shabab. That's where I need to go. Hastatia is Chabuki and Chichi. تعالي اتبعيني. What have I got to lose? Ja, jag försöker med något. Jag sitter ju typ fast här med något. No choice. We're going straight through. Stay close, okay? Quick, help me! Ah!
Okej, så jag måste rädda henne där. تعرف الأوامر. سوف ننتظر حتى يتصل. هل سمعت المفاجآت؟ أنا لست مستعجلا للانضمام إلى شريف. الشمالية ولن يكون من السهل التخلص منه. Nu säger jag detta jättesent i spelet, men det här spelet är från 16 år och inte 18 år. Som de andra två spelen har varit. Trycka på knapparna. Okej, vad händer om jag inte trycker på knapparna?
lite det där hände förra gången också. Jag tror det. This is where we have to go our separate ways. I must go. Do you understand, Salim? La natro kuki. Yumkinuni albaka wila janiboki. Hastati umusahadatuki. I'm sorry, but you can't come with me. You're really brave, Salim. Someday, this is all gonna be over. And you can just go back to being a kid. Var ska han ta vägen? Jamal was around here somewhere. I don't have much time. Var vi tvungna att gå och skilda vägar för att inte han ska vara med? Okej. Hola. How are you doing? Aj, den sköter det hela. Tjena. Here. Okay, now find a place close to the house where I can take cover. Cool, cool, cool. You know what you have to do? Find Jamal, Aiden. That's Jamal. I won't be able to get close enough. You're gonna have to do it. I don't wanna. Don't stop. You're close. Oh, I don't know that. Gotta keep a low profile. إنها كانت على علاقة ممتازة مع الرئيس السابق ولا يمكن أن تسمح لجمال أبدا أن يأخذ مكانه. You think I'm not gonna follow what I did the first time? I'm not sure. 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 الشمالية والجنوبية في النهاية تجاه الدار هذا نعمل على توقف Jag ser ingenting jag kan göra. Ska vi göra någonting med vakterna då? Jag var han förra gången också. La yujad lana asliha kifaya. Nasaytum dhalik? La nansa dhalik. Ladayna asliha mukhtabiha fi amakin ukhra wa satatina min duwal ukhra ghayr amin. Kullu ya jamal. Kan favorit vapen? Nej.
inte bra att röka. Finns det bara den pistolen? Ja. Jag kan inte gå tillbaka nu, jag måste ta den. Okej. Jag vill se om jag kan hitta något coolt vapen. Jag ska bara kolla om det finns något annat roligt vapen. Nej, jag orkar fan inte kolla om jag vill ta den jävla pistolen. Oh, jag orkar. Jag hoppas att jag hinner filma hela den här delen. I've got to do it. Orders are orders. The guy's got blood on his hands. He deserves to die. Come on. I can do this. I can kill him. I can kill him. Kan jag skita i det eller? Ganska säker på att jag skiter i det första gången. Känns inte som att jag har så mycket annat. Aiden, you know what to do. Också. What are you waiting for? Go! الجيش الموجود في الجبهة الشمالية أن ننقله إلى الجبهة الشمالية. اسمع كلامه يا جمال، أرجوك لا تسمع كلامه. لا يمكن أن تنقل الجيش وتترك منطقة فارغة. المتمردون لا ينتظرون سوى ذلك. فلهذا يجب علينا ونجعل توحيد البلاد. هل نسيتم؟ لا يوجد. Open the door for me. I need to confirm that Jamal is dead. Hurry. Jag kände inte att jag hade något annat val, eller så. Where you at, girl? Where you at? Vilken jävla dörr. Aha, okej, så. Fan, man kunde bli upptäckt där. Jag vet inte, jävla fel. Salim? Abi! Abi! La! La tamuja, Abi! Ana bi haja ilayka, la tatrukni! La tatrukni! He's your father? لماذا فعلت ذلك؟ فكرت أنك صديقتي. لقد قتلت أبي. لقد قتلت أبي. أنا أكرهك. أنا أكرهك. Here.
är folk glada eller arga på mig. Come on, we'll get you out of here. Okay, så här kommer inte jag ihåg att det blir. Och för att den pojken gjorde någonting. Eller han sköt, men det kanske var det. Jag kommer ihåg, jag för mig jag blev så himla besviken på han. Och jag för mig att jag gömde mig ett hus också där man kunde välja att ta självmord. Alltså fortsätter det när du. Jag hade tyckt att det kunde vara en slut. 10 years in the CIA. Never seen anything like it. Boss sends his own private helicopter to get an agent back. All the top brass are crazy about you, Jody. You and Aiden, of course. Jody, you okay? What do you think? Listen, I know this one was tough, but it's over. Going home. Just another mission accomplished, right? I'll never forget what I saw back there, right? Never. How's your leg? Better when this painkiller kicks in. And the international community had just announced its official recognition of the election of the new president, Jamal Sheikh Sharif. Jamal Sheikh Sharif, one of the most dangerous warlords in the country. And now, sources report that he and all his government were assassinated in what appears to be an unclaimed attack. You have to find Jamal and eliminate him. Hopes were high that the newly recognized President Jamal Sharif would be able to put an end to the hostilities that have ravaged his country for many years. A number of world leaders have already expressed outrage at what appears to be nothing less than a cold-blooded execution. You have to find Jamal and eliminate him. لماذا فعلت ذلك؟ فكرت أنك صديقتي. You lied to me. What are you talking about? Jamal wasn't a warlord. He was the president. He was the democratically elected president. Your point? We're not politicians. We had our orders. You knew I wouldn't have murdered him. So you lied to me! Welcome to the CIA, Jody. It's not fucking choir practice in case you haven't noticed. Now, we had a job to do and we did it. End of story. This might just be a fucking job to you, okay? But I don't go around killing people because some four fucking star general tells me to. What's going on? Jody, listen, listen, you calm down. All right, we'll get back home and we'll talk about it, okay? You manipulated. You used me to do your dirty work! What difference does it make, Jody? He was a dead man walking with or without you. I have blood on my hands! Some kid lost his father because of me! Because I trusted you! Because I trusted we were doing the right thing! What am I, me, Ryan? A toy? Some fucking puppet that you can just do whatever you want with? We're getting massive turbulence! Fuck! I can't control it! Jody, for God's sake, you're gonna kill us. Men vad lång den här delen är.
They used me to kill those people. Jody, what happened? I didn't know. I was just doing what I was told. Where are you? Is Clayton with you? No, I ran away. You can't run away from them. They'll hunt you down and they'll find you. You've got to come in, Jody. We'll talk. I'm sure... Oh, it's over, Nathan. They threw me with a toy. Oh-ho. Därför hon var på gatan och var på gömma sig. But if they try to find me, I'll kill them. Jody, listen. Tell them, Nathan. Okej. Har du några troféer? Nej. Inte den här gången heller. Kysste inte Ryan, det gjorde jag garanterat den andra gången. Undvek att bli fångad, det jag tror jag klarade det bra. Förra gången tog vapen. Soldat. Och vad annars skulle jag göra? Jag känner, räddad på taket, räddad på gatan. Okay. Blev upptäckt i staden. Alltså majoritet. Jag har inte för mig att jag blev det första gången jag spelade. Jag blev upptäckt vid kontrollstationen. Ja, jag blev nog det första gången också. Försökte inte begå självmord. Jag har för mig att jag försökte begå självmord första gången jag spelade. Ja. Men vi tar och avslutar där då. Gamla vänner heter nästa avsnitt. Men vi tar och avslutar där då. Det var del 8. Okej, att spela. Jag tror inte jag kommer tycka någon del är riktigt superrolig att spela om inte jag vinner en trophy. Jag tror det är så nu. Jag tror jag var så himla excited. Eller alltså, när jag började spela detta spelet, de två första avsnitten eller vad det var. För att jag vann trophy. Alltså jag vann 3 trophies liksom på 2 avsnitt. Det gjorde mig väldigt glad och positiv liksom. Men när det har gått sämre och sämre med detta nu så... Ja, men jag tycker... Ja, det är ändå helt okej att spela. Men det är tråkigt att jag inte vinner trophies. Jag känner mig frustrerad. Jag vet inte vad jag ska göra för val typ. Tack så mycket för att ni kollar på den här videon. Hoppas att ni fann den underhållande. För att få jättegärna klicka på gilla-symbolen. Och följ jättegärna mig på Instagram. Jag heter Samsak där, ensamast. Och prenumerera jättegärna på min kanal för att inte missa när jag laddar upp nya videoklipp. Ha det nu så bra, så ses vi nästa gång igen. Bye bye!